Mina vänner, vi har alla samlats här idag för att ta del utav debaclet. Tåghaveriet. Flygkraschen som är Krippa och Linnea. Mina vänner, varmt välkomna ska ni allesammans vara. Låt oss tillsammans trycka på tummen upp i Fadern och Sonen och den heliga korvens namn. Amen. Vågar ni trotsa Gud och den heliga korven? Skulle inte jag göra om jag var du. Tryck på tummen upp mina vänner, och när videon är slut så önskar jag en kommentar från dig. Det här ska gå fort, min inledning. Hörrni, ni kan handla en memo, ett livsråd, en motivation, en utskällning, en låt, whatever från mig, via länken till memo i beskrivningen. Sen kan du bli medlem på kanalen för att ta del av exklusivt content som man annars inte kan se. Nu, när du följer mig på Instagram, där jag heter Real Rask i ett enda ord, så ska vi börja dagens analys. För att, så här är det. Igår släppte jag en video om en försvunnen ung tjej runt Gävletrakten som heter Jasmin. Och för att det var en nära anhörig till henne. Och jag råkade visst läcka vem det var i gårdagens video. Men to be fair så skickade jag den till henne och sa, kan jag publicera den? Och hon sa ja. Och sen så upptäckte både hon och jag i morse när jag gick igenom kommentarerna och DM och sådär, att jag säger hennes namn visst, men då skrev hon, det gör ingenting. Så att det var väl tur det i alla fall. Men jag har i alla fall erbjudit henne att ta bort det om hon vill. Men i alla fall, jag ville ge henne den videon för att hon bad om min hjälp. Och jag tänkte, men det är väl klart att göra en video om det. För att samtidigt så önskade ni alla en analys av Linneas video. Och då sa jag så här, men vill du verkligen ha en analys av Linneas video? Det var ju över 90 slår för helvete. Och vad försöker Krippa och Linnea göra nu då? Ja, de försöker, vad står det? Krippa och Linnea försöker lura följare till någon skittävling. Menar Krippa då precis som när jag lurade en förståndshandikappad man då, som man säger på pengar? Eller vad är det för tävling Krippa nu ska ha? Vi får se. Och sen är det en till grej som jag behöver ta upp som vi har missat här nu under tiden. Och det är att Jacke har ju återigen pratat om mig nu när Jockes sospapper del 3 kom. Varje gång jag tar mammans namn eller berättar om henne i min mun så reagerar Jacke. Och han hugger till direkt när jag sitter och pratar om henne. Hans bror har suttit och pratat om allt och alla på hur nedvärderande sätt som helst genom alla år. Och då har Jacke suttit bredvid och skrattat med. Ännu en grej som jag tycker vittnar om att i den här familjen så kan man utsätta andra för saker. Men sen så kan man tycka att det är fullt befogat att ifrågasätta vad folk håller på med när de kritiserar en själv. När det uppenbarligen är befogat. Det är jättekonstigt. En fråga här då. Att Jacke kritiserar er istället för sin bror. Så tragiskt. Och verkligen så är det ju. Han pratar om mig. När jag pratar om mamman och Jockes sospapper och du har ingenting med det att göra. Men jag sitter ju inte och klagar på folk som pratar om min pappa efter min missbruksblogg. Eller pratar eller analyserar det som folk har gjort. Varför då? För att jag likt Jocke förstår att när jag släpper ut det på internet så kommer folk att tycka, tänka och prata runt det. Så är det. Visst Jacke, det är din mamma. Och det är Krippas mamma. Men det är också Jockes mamma. Och mina följare har länge efterfrågat analyser på Jockes sospapper. Då blir det svårt att göra det utan att inkludera Jacke och Krippas mamma. När det faktiskt är Jockes mamma också. För hur kan man analysera Jockes sospapper utan att tala om mamman? När precis varenda liten sak härleds tillbaka till henne. Varenda grej i papperna. Tyvärr, eller vad jag ska säga, så kommer det komma flera avsnitt. Jag tror att del 4 kommer imorgon eller om det är övermorgon. Jag minns inte om jag hade något annat planerat imorgon. Men det kan vara så att del 4 av sospapperna kommer redan imorgon. Vi får se. Men då tycker Jacke att det är fel att sitta och prata. Men hans bror har pratat om min fru och mina barn och hela min familj. För fan, hela min släkt i alla år. Jacke har inte sagt någonting. Han har till och med kunnat fnissa med lite grann. Och vet ni vad? Det är lite skenheligt av Jacke. Jacke har hängt i mina DM i alla år. Och då menar jag i alla jävla år. Jag och Jacke har haft sporadisk kontakt sedan han och bröderna Berg och allt drog igång. Och han har tyckt om mig hela tiden.
Sen så tyckte Krippa om mig lite grann i början också, men sen är Krippa vände och började snacka skit om mig. Tror ni Jacke försvarade mig då? Nej, utan då fnissade han med. Sen kunde det gå en dag eller två, jag fick ett hjärtligt DM där Jacke hade sett min senaste missbruksblogg och det hade gett honom någonting att titta på den och det hade berört honom. Men du, i förrgår satt jag och skrattade när din brorsa pissade på mig och min fru. Och du sa ingenting. Har jag sagt någonting om det? Nej, för jag har väl tänkt att vill han ha sitt ansikte och sin bild på sociala medier, ja, men då får han väl ha det. Men det är inte schysst, har jag inte tänkt. Men what the hell? Hur långt ska det gå, Jacke? Och hur blind för dig själv ska du bli? Även Jackes tjej har skrivit till mig. Och hennes mamma också. Det är Jackes mamma. Och det är din svärmor. Men det är också Jockes mamma. Och jag har Jockes fulla tillåtelse att analysera hans papper. Och det är inte så att det är jag som sitter och sprider dem. För att det här har pratats om i en bok som har förhandsbokats i 15 000 ex och sålts bra många fler. Det har talats om i en podcast som har lyssnats på av hundratusentals, om inte miljoner, lyssnare. Att jag sen sitter på en YouTube-kanal inför mellan 30 och 60 000 människor sen analyserar det. Det gör inte så stor skillnad. För att människorna som tittar på videon när jag analyserar det har till största del, den stora majoriteten av dem, redan lyssnat på podden. Det är därför de kommer till mig och vill höra vad jag tycker om det. Angelica avslutar med några välvalda ord från Kenta och Stoffe från filmen De kallar oss mods. Lyssna här nu. Eller inte ett anständigt liv, då är de äldre. Lyssna nu. Man kan hitta en brud som man gillar, men man ska inte torska på familjen alltså. Har gjort det, va? Visst fan har du gjort det? Hur på sätt då? Jo, du har gjort det. Ta din, gamla, inte, ta din gamla cigarett och cykla till Bahamas för fan alltså. Och käften. Det passar du alltså. Vad då då? Man kan hitta en brud som man gillar, men man ska inte torska på familjen. Tycker att det var ganska bra där, valt att Krippa. Men det har varit så mycket runt omkring bara. Är det dags nu att analysera Linnea och Linneas video här nu? Här! Ett dygn sen. Vi flyttar till Spanien. Va? Är det precis som man flyttade till Dubai också? Va? Krippa har också sagt så här. Ja, min dotter ska inte förekomma lika mycket och frekvent på sociala medier längre. Och så sitter han här och visar henne så här, liksom. Jag tar en bild då. Vad gör man med håret? Du måste svänga mer med håret. Lever han upp till ett enda jävla ord han någonsin säger, Karn? Och självklart så har, kolla här vet ni, måste han ju bara ladda upp en bild när Linnea och Chloe går och håller handen. Och vi ska gå igenom det Jacke sa på sin story innan bara vi analyserar Linneas video. Vilket tråkigt liv man måste ha när hela ens kanal bygger på att prata om andra människor, familjerelaterade saker. Har inte Krippa pratat om mig och min familj någonstans i typ varje video under 1,5-2 års tid? Och gett mig en känga i stories, i videos, i livestreams och så vidare. Då har du suttit och skrattat med, min vän. Så jag lät ju inte om honom. Oavsett om det som sägs är sant eller inte så är det inte okej. Okay. Det här gäller alla, inklusive mig själv. Men det säger du i princip att det inte gör. För att du har ju handling visat att du inte tycker som du skriver. Jag har varit en riktig idiot förr, men jag lärde mig av det också. Jag tror aldrig Jacke har varit en riktig idiot. Utan Jacke, till skillnad från Krille, verkar ha en hjärna han använder och kunna förstå och resonera. Och jag tycker fortfarande om Jacke. Och jag förstår att han talar ur affekt här, för att det är inte roligt när det är hans egen familj. Och det är inte samma sak som när någon annan pratar om en främling. Jag förstår det. Men då måste Jacke också förstå att då kan han inte sitta och säga så här nu, om han samtidigt ska skratta när hans egna familjemedlemmar gör så här om andras. För att som du säger, så ska det ju gälla alla, inklusive dig själv. Men då måste ju det också vara så i praktiken och inte bara på pappret i teorin. Med en stor publik kommer ansvar. Alla är vi människor och vi kommer fortfarande frestas av andras misär här på internet. Din bror har frestats av andras misär och han har till och med göttat sig i det. Jag sitter inte och gottar mig i hans misär, utan jag sitter att analysera hans handlingar. Väger dem mot hans ord och sådana saker. Jag sitter och bara analyserar för vad det är.
Nu ska vi se om vi hittar Linneas video här. Det är ändå bra. De verkar ha shadowat henne. För när man söker på Linnea Lundström kommer upp massor med videos och skit. Men inte hennes kanal eller video kommer inte upp. Linnea Lundström. Hur hittar jag hennes video då? Här nu. Frågor och svar. Idag ska vi svara på lite frågor som jag har fått. Har jag åtanke att Linnea sa att hon inte vill bli en influencer och inte vill bli känd liksom. Det är inte därför hon är tillsammans med Krippa och det är inte fame hon jagar. Nu sitter hon på en egen YouTube-kanal med en frågestund som hon har ifrån sin Instagram. Och hon håller på att försöka bli stor på Snapchat. Och hon kör även TikTok frekvent. Det innebär att hon är aktiv på alla sociala medier stora delen av dagen. Men hon vill inte bli känd och hon vill inte bli någon influencer. Det var konstigt. Ska vi höra vad hon säger på sin egen YouTube-kanal då? Välkomna till min YouTube-kanal. Jag vill inte starta en kanal, jag vill inte bli känd eller vad det hette. Idag ska vi svara på lite frågor som jag har fått. Jag lade upp en sån här frågebox på Instagram och fick faktiskt väldigt många bra frågor. Och väldigt mycket frågor som ni har undrat länge över också. Jag har svarat lite Det är väldigt många frågor och väldigt många frågor som vi har undrat länge över. Hennes följare har hon fått enbart från Krippa. Hon har liksom inte startat sin egen plattform och byggt en egen publik på YouTube. Utan varenda följare hon har hon fått genom Krippa och genom dramat. Det innebär att folk är bara intresserade av att följa henne för Krippas skull och deras relations skull och dramats skull. Det innebär att de här frågorna hon har fått, tror ni att det är vad har du för smink eller vad tycker du om för tandkräm? Tror ni hon hittar på de här frågorna själv? Eller kommer hon faktiskt att svara på riktiga kritiserande frågor? Vi får se. Videon heter ju ändå Är vi hemlösa? Jag går ibland på lives om vissa av sakerna. Men nu får ni liksom en video som ni ska tillbaka till och kolla ifall det skulle göra det igen. Men jag glömmer bort. En fråga som jag har fått mycket av är hur jag mår. Och jag mår faktiskt bra. Alltså, nu i Spanien, solen skiner liksom. Alltså, nu i Spanien, solen skiner. Ingen av er mår bra, varken du eller Krippa. Och gör ni det så är ni ju totala psykfall. För att inte en människa kan må bra i den här stormen när det hettar till så här. Antingen så försöker du lura folk och låtsas att det regnar. Eller så är det ju något som verkligen inte står rätt till. För hur kan man må bra under all den här kritiken och pressen? Hur är det ens möjligt? Utan det de ägnar sig åt, tror jag, det är bara att låtsas som ingenting. Så ska det bli normalt till slut. Men deras följare kommer aldrig att glömma. Krippa har redan märkt att följarna börjar dala. Det kommer komma drama från dem när som helst. För annars får inga tittare. Det var bra faktiskt. Det känns bra. Vad är din favoritmat i Marbella? Alltså jag skulle säga, alltså maten i Marbella och Sverige är väl... Alltså... Här sitter Linnea Lundström efter allting som har hänt och svarar på hur maten i Marbella är och hur hon mår. Det är nog säkert det följarna har velat veta länge, de som följer Linnea. Vilken tur att de får här nu få svar på hur fan maten är i Marbella. Det är det man vill veta av Linnea Lundström. Så pass mycket att det är den andra frågan hon lyfter i videon. Det här sätter ljus och klarhet i så mycket. Typ samma. Men här finns ju väldigt mycket mer nice restauranger som man kan äta på ute och så. Och min favoritrestaurang i Marbella är Pasta Factory. 100%. Det är så jävla uppenbart att hon försöker bli en influencer. Så fan, det bara skriker om det. Jag har en favoritrestaurang i Marbella. Who gives a rat's fucking ass, för fan? Vem fan bryr sig? Köp det här kött för fan. Vem fan kunde bry sig mindre? Alltså, jag blir fan frustrerad där. Både hon och Krippa gör precis allt de säger att de inte gör. Och visar ju, jag vill inte bli känd. Vad fan är det här? Här sitter hon i en video, för fan, som är 10 minuter lång. Och svarat på hur hon mår och hur maten är i Marbella. När hon har fått många intressanta frågor. På vilken front är det intressant för någon? Vad hon tycker om maten där nere? För vem och varför då? Det här är ju ta med fan det mest efterblivna jag fan med har sett. Vill du ha barn och i så fall många? Ja, jag vill ha 2 barn. Vad gick det? Skaffa ett bärsele, kan jag säga då.
så att inte de också flyger i marken. På gymnasiet. Jag gick samhällsbeteendevetenskap på gymnasiet. Och det jag gjorde var att jag lade till några extra. Alltså det var länge sedan jag satt och brusade upp i videos, men jag blir på riktigt fan så jävla arg. Alltså, vem fan bryr sig om vad fan Linnea fucking jävla Lundström från Öhör eller Malmö för fan gick på gymnasiet? Eller vad fan hon tycker om maten i Marbella? Allra minst hur fan hon mår. Vem fan bryr sig om vem kan möjligtvis ha ställt de här jävla pissfrågorna? Objektivt sett jävla pissfrågorna. Inte ens hennes följare bryr sig om det här. Jag är ett stort fan av, säg, Sungen. Jag skiter i vad fan han gick på gymnasiet. Jag skiter i vad han tycker om maten i fan Tierp eller Marbella. I don't give a fuck. Jag följer Carl för att han är underhållande. Jag skiter väl i vad han fyller käften med eller hur många barn han har eller vad han gick på gymnasiet. Det är ju påhittat skit för fan. För att distrahera och folk ska bara tro som det är. Vad fan håller du på med? I den här stormen så har Linnea sagt att hon har fått många bra frågor och hon ska svara på det viktigt. Och hittills har hon svarat på hon gick på gymnasiet, hur hon mår och vad favoritkrubbet för fan nere i Portobanos är. Vem fan bryr sig? Nästa fråga. Kan du rita en huvudfoting? Kurser på i mitt program. Så att jag läste typ till rätten i samhället och några ämnen, alltså några ekonomiämnen i programmet liksom. Så kolla om jag lär om ni kan göra det, tips. Hur länge ska ni vara i Spanien och vart bor ni? Ja, men i Krippas video, om man tittar på den, nu får vi se om de hänger ihop. För Krippa har ju nämligen berättat att Chloe ska placeras på förskolan. Och de ska titta på ett objekt där nere. Får vi se vad Linnea säger här nu då. Just nu är att vi har inga planer just nu på närtid att åka hem till Sverige. Och just nu... Vadå hem till Sverige? Vad fan, Krippa är ju inte skatteskyldig här. Han bodde i Dubai för 3 veckor sedan. Och nu bor... De har inga planer på att åka hem. Alltså, jag vet inte om Krippa tror, alltså han. När han vaknar på morgonen och slår upp ögonen ser han saker som inte finns omkring sig då. Titta, det går för fan en enhörning där ute. Ser han det, Krippa? Men vad lever han i för dimension? Inte fan här. Bland oss i alla fall. På ett Airbnb. Men imorgon så ska vi kolla på lite olika objekt. För vi har kommit i kontakt med väldigt bra mäklare här i Marbella. Och hon ska hjälpa oss att ta fram vad som passar oss och sådär. Så vi ska, imorgon har vi ett möte med henne. Hur många tatueringar har du, visa alla? Alltså grejen är så här, jag har 5 tatueringar tror jag. Hur många tatueringar har du, Linnea? Hur många, för alla vill veta? Mitt i allt det här såklart hon ska svara på hur många tatueringar hon har. Favoritmaten är det här. Är hon 12? Är hennes tittare barn? Eller menar hon att vuxna jävla människor bryr sig om vad hon gick i gymnasiet, hur många tatueringar hon har och vad hon tycker maten smakar där nere? När allt det här pågår. Och då undrar man ju för fan om de har en hjärna i skallen, de som har ställt de här frågorna. Är det det man frågar Linnea Lundström? Vill hon ha trovärdighet att hon inte har hittat på de här frågorna? Hon har hittat på frågor som hon själv vill besvara. Det här är saker som hon vill att ni ska veta om henne. Då kanske hon börjar känna mig lite djupare och trycka av mig med. Jättestora. Alltså alla är små. Men problemet med mina tatueringar är att jag ångrar typ alla mina tatueringar. Alltså inte för att jag tycker att de är fula eller för att de är dåligt gjorda eller någonting sånt. Men mest för att jag tycker typ att det är onödigt. Alltså... Min hjärna smälter och rinner ut ur ärslet. Fan, är det det som är kladdigt i kalsongerna här nu? Alltså jag har liksom ingen användning av dem eller sådär, eller vad ska jag säga. Jag menar, tänk efter innan ni gör tatueringen. Det är mitt tips. Vad är din största dröm? Alltså om jag hade fått drömma helt fritt, då hade jag velat jobba med typ mode i New York. Alltså New York är ju min dröm. Det vet jag alla ni som följer mig på TikTok. Alltså New York. Så varför tar han det inte dit då?
Krippa, varför sitter ni? Varför åker ni skyttetrafik till Porto Banos? Varför tar han inte till New York? Krippa, va? Fattiglapp, kan du inte ta frugan till New York eller? Va? Alltså, vem fan bryr sig vad Linnea Lundström vill göra? Och vill, alltså, nu vill jag att alla som, nu vill jag fan att alla som tittar på det här och kommit hit svarar. Säg inte att jag är ensam i min frustration. Snälla fan, säg inte det. Är det någon mer än mig som ser hur hjärndött det är av Linnea Lundström att sitta här på en kanal hon har sagt att hon inte vill ha och svara på frågor om ingenting när alla vill veta någonting helt annat? Men fan bryr sig om hon vill titta mod i New York och äta hamburgare i Porto Banos och gå på gymnasiet i Hör. Men fan bryr sig! Vem? Jag älskar New York. New York är väl alla ström, eller? Hur får man så bra självförtroende som du har? Jag skulle säga fake it till make it. För att... Nej, nej, alltså jag kan inte. Det här är det mest provocerande jag har sett. Jag kan inte titta på det här. Jag vill slita av med skinnet, rulla i grovsalt medans jag skrubbar mig själv med borstar, med borst och metall och sänka mig själv i ett spabad av lut och skickas upp i en helikopter där jag hoppar ut naken med en handgranat i mun, för fan! Usch! Det där var min djupaste usch någonsin. Den där kom från själens avgrund, ska jag säga, mina vänner. Alltså, jag har aldrig sett något... Jag saknar ord för dumheterna vi just nu lyssnar på och tittar på. Det här är ta med fan en ny nivå av djävulskap och djävulstyg som fan heter duga. Jag tappar inte huvudet för mycket längre. Krippa kan sitta och kritisera mig. Han kan sitta och pissa på min fru. Hela min jävla släkt. Jag är lugn, jag är objektiv. Ja. Men när Linnea Lundström sitter och svarar på vart hon gick på gymnasiet och vad hon tycker om maten i Marbella och att hon vill plugga mod i New York och att tatueringar gör ont, då tappar jag fan förståndet. Det här är så jävla dumt. Vi har bara kommit 2 minuter och 39 sekunder in i en video som är 10 minuter. Och jag vill redan fan vrida nacken av mig själv och bovla med mitt huvud. Så, självförtroende är ju en sak. Självkänsla är ju en helt annan. Alltså, ja, du saknar dem båda. Så vi... Självkänsla, så att du själv. Så vi får se lite. Alltså, om ni gillar det, om det behöver jag och Lin här i Spanien. Hon måste ställa, du har så vackert hår. Kan du göra en video på hur du ställer ditt hår? Just nu behöver jag Lin här i Spanien. Hon måste fixa mitt hår, för att mitt hår... Stella, du har så vackert hår. Kan du göra en video på hur du stylar ditt hår? Nej. Nej. Men fan, typ alltså, vad fan är det här? Hon sitter och svarar, snälla, kan du göra en video på hur du stylar ditt hår? Jag vet inte om jag klarar inte av att se det här. Jag har aldrig sett en större bimbo i hela mitt liv. Ett helt land vill veta vad fan händer med den här lilla flickan nu. Ska hon bo på förskolan? Och här sitter den här jävla idioten med gråt i hela käften, min san, och pratar om vart fan hon gick på gymnasiet och att folk vill se henne styla sitt flottiga jävla hår eller vad hon tycker om maten där nere eller hur hon mår.
Just nu behöver jag Linn här i Spanien. Hon måste fixa mitt hår för att mitt hår mår inte bra. Det behöver rehab. Jag behöver klippa lite och jag behöver färga det. Och sen så behöver jag någon liksom kreatinbehandling typ för att, nej. Det kan absolut jag. Hur länge har du och Se varit tillsammans? Vi har ja, Linnea, snälla släpp en video där du stylar håret. Det är vad alla vill se. Just nu. Lite mer än 9 månader. Nej. Vad tycker du om priserna på maten när ni har varit i Dubai och nu i Spanien? Priserna i Dubai är ju helt... Kan jag få fråga allvarligt? Varför vill ni att jag ska analysera det här? Varför ska jag analysera det här? Vad fan ska jag säga? Det var ju bra frågor. Har vi fått klarhet i något? Vilket jävla clickbait. Är vi hemlösa? Svarar på frågor vi undvikt. Hon har undvikit att svara på vad hon gick för linje på gymnasiet. Hon har undvikit att svara på vad hon tycker om maten i Marbella. Hon har undvikit att svara på hur hon mår. Hon har undvikit att svara på om hon kan göra en hårtutorial. Frågor vi undvikt. Undvikt. Frågor vi undvikt. Kanske man säger. Alltså, jag tror Kristoffer la... Han spenderade kanske 300 000 på de 3 veckorna när vi var där. Hade han gjort rätt för sig med de pengarna? Jag vill inte leva influencerliv. Det enda hon sitter och pratar om är hår och tatueringar och ärselblekningar och vad saker och ting kostar. Svara på frågorna de undvikit. Undvikt. Så, ja. Men nu är vi också, alltså han är ju väldigt så här, alltså i Spanien, ja, alltså matpriserna här för kanske, vad har du gjort dina läppar, de ser så bra ut, alltså tack så jättemycket. Ja, det förstår jag att den vill man ju inte svara på, vad har du gjort dina läppar? Ja, sug ut fett från ärskert och pumpa in i läppar. Men just nu är jag faktiskt inte nöjd med mina läppar. Är det själva definitionen av att kyssa sig själv i ärslet, eller? Går hon runt och kysser sig själv i ärslet 24-7? Sprutar fett från röven in i läpparna. För att jag tycker att de... Alltså, det har lagt sig liksom vad jag vill ha. Det är ju bara liksom... Exakt över. Alltså, väldigt så här... Cute, typ. Så jag ändrade uppfattning under resans gång. Så i början så hade jag ett intryck av honom att han var väldigt så här, översittare, väldigt dryg. Ja, det är det. Vi har fått jättemycket support och stöd. Och jag la ut en TikTok om det här för en dag sedan och tackade. Av vem? Av vem har ni fått support och stöd? Av vem då? Ja, men det behövs att man ska gömma sig bakom ett konto och skriva hur vad som helst till vem som helst. Det är inte bra. Vad har du för sminkrutiner? Jag har lagt upp... Vad har du för sminkrutiner? Att skriva vad som helst till vem som helst är inte bra. Det roliga är att Krippa har helt plötsligt så här... Han har väldigt mycket bekymmer med sin flashback-tråd. För den är helt ny för honom. Det är kul så här. Om några år kommer han att lärt sig det här. Att det inte ens... Gå inte ens in och läs för att... Vad ska du göra åt saken liksom? Lev och må bra istället. Titta inte där och ta åt dig av det. Ska du se att du mår bra sen. Men i och med att det är rätt nytt för honom så sitter han och hetsläser och försöker överbevisa dem och bevisa dem fel. Jag vet hur det är, jag själv hållit på sådär. Men det roliga är nu att nu, då heter det så här att man anonyma, fega människor på nätet. Men Krippa har ju för fan suttit i princip och läst in, klockan 13.13. Krippa har ju i princip suttit och läst innantill i min flashback-tråd. Och presenterat det som sanningar och si och så. Och hämtat information därifrån. Till och med tyckt att det är bra liksom. Men när det handlar om honom själv, då sitter de om att folk är fega. Det är precis allt. Okej, när de gör men inte när någon annan gör. Precis allting. Vad har du för sminkrutin? Ja, det jag kan... Ja, det är mitt i natten bara gå iväg. Alltså, han höll ju roligt på den videon. Just för att jag var lite så här obekväm. Och, jag ville säga egentligen bara alltså, om det var... Alltså, om ni gillar att jag också lägger upp från min YouTube-kanal. I så fall så liksom, kommer jag fortsätta med det. Men... Varför kommer du det? Du eftersträvar ju inte att bli någon influencer. Ska du leva upp till dina ord eller? Alltså, jag orkar inte med fan de här två.
Nu ska de låtsas som att inget någonsin har hänt och inte svara för någonting och bara ladda upp material som att det regnar. Det är för fan som att de är... Det är fullfjädrad psykos för fan det här. Han fick hålla i rådet igår och visa lite så här man gör och... Ja, men visa helt enkelt och lära upp mig typ, som en praktikant på ett jobb. Det är väl inte så konstigt. Hur gammal är du, Krille? Jag är 00, så jag fyller 24 nu i maj och han fyllde 35 nu i mars. Kan du inte göra en video hur mycket en dag kostar? Det hade du kunnat göra. Det jag hade tänkt att jag skulle kunna göra om jag hade tyckt att det var kul är om han gör en, alltså från sin point of view, hur mycket han spenderar på en dag och sen hur mycket jag spenderar på en dag. För det är väldigt olika, där kan jag säga. Hur tror ni det hade mottagits? Om de gör en video med hur mycket saker kostar och hur mycket de spenderar. När alla vet att han inte betalar skatt. Han har sagt det själv i livestreams och så vidare. Vill folk se honom sätta sprätt på blodspengar som han själv kallar. Eller oärliga pengar och så vidare. Tror ni folk vill se det? Folk tycker det är motbjudande. Att ni lever liksom i en konsumtionshets. Och inte bara det att ni lever i en konsumtionshets. Utan hur ni betalar för konsumtionen. Är med oärliga pengar. Vem vill se det? Vad han än vill så kan han inte förrän han face the music, Krippa. Och då hade man kunnat göra typ så här, hur man kommer undan billigt i Spanien och en hur man lever dyrt i Spanien. Alltså någonting sånt. Ni får skriva lite om ni har några idéer. Så en som missat allt som hänt, tycker ni den kritiken ni får är okej? Alltså jag skulle säga så här. Den är fullt jävla befogad. För att den såg inte ut så här innan Krippa satt i sitt. Gå in, det är öppet för vem som helst. Jag kan förklara för er varför de är så hatade som de är. Gå in i Krippas kommentarsfält och läs hans svar. I början så var det folk som la fram hjärtliga besvär. Och du, men är det här verkligen bra att se och så. Han bara kallar dem för fas 8 och kuksugare och fattiglappar och stackar och allt möjligt. Tror ni då att folk kommer tycka om honom sen då? Och framförallt när folk delar. Titta här vad Krippa skrev till mig. Tycker ni att det är konstigt? Vi ska se vad hon tror här nu då. Om man har konstruktiv kritik att ge, då ska man absolut ge det. När folk kom i början så var det så gott som bara konstruktiv kritik. Det besvarade Krippa med rent jävla barnungebeteende. Och kallade folk för saker. Och vägrade förstå vad de menade. Där vände det till frustration och ilska hos folk. Och då var det inte samma typ av kommentarer längre. Det är det naturliga svaret på varför det är så. Men det mesta som skrivs är ju rakt av bara hat. Och som Krippa har byggt ihop till själv på grund av hur han har betett sig. Och provocerat med avsikt. Alltså onödigt. Alltså... Det är onödigt av folk att reagera på när Krippa... Här är det till att vara totalt blind för sig själv igen. I varenda jävla instans, i varenda litet jävla avseende. Är det total avsaknad av liksom... De ser inte sig själva. Men tycker att andra har skyldigheter som inte de har. Jag menar, vad fan? Det är också så svårt att ta åt sig av vissa hatkommentarer som skrivs. För att det är så himla... Alltså det är så bortom sanningen så det blir liksom löjligt. Men sen vissa dagar är det klart jobbigare än andra när man sitter och får och höra det ena och det andra liksom från ett anonymt konto. Men konstruktiv kritik, har du någonting som är så här, det här kan ni bli bättre på, absolut skriv det. Nej, folk vågar inte det längre för att då blir de förolämpade och kränkta och nedtryckta i skorna av Krippa. Men att sitta och skriva att någon ska dö eller att någon har hårfäste och att man har stor panna. Men det är ju för fan så som din pojkvän bemöter andra. Det är så din pojkvän bemöter andra. Ser du inte det? Fungerar inte kommentarer i din telefon? Eller är du blind? Det är jätte onödigt egentligen. Alltså, skulle du själv tycka ifall folk skulle sitta och skriva så till dig eller någon som du bryr dig om? Hur har du åkat med allt drama egentligen? Det är egentligen tack vare alla ni som tittar och alla ni som sprider kärlek, ni som skriver massa idéer, ni som kommenterar. Alltså alla ni plus mina vänner och min familj som har varit med mig, liksom, som har stått i regnet tillsammans med mig även när det har liksom regnat och blåst som mest.
Det är tack vare er som liksom har orkat i ens, ja, men, med allt det här liksom, ett helt hatdrev som har pågått nu i, ja, med 4 månader. Ja, det var allt. Hatdrev. Alltså jag har ju under tidens gång liksom, det här har hänt. Det här är varför. Det här har hänt. Det här är varför. Allt hänger ihop och har sin naturliga förklaring. Och det är inte ett hatdrev för inget. Utan Krippa har själv gjort det till ett hatdrev när han inte tog till sig av det alla sa och poängtera, utan när han slog ifrån sig istället. Mannen som en gång i tiden satt inför följare omtyckt och sa att jag inte kunde ta emot kritik. Hörrni, fan vad irriterad jag är. Jag har varit på riktigt dåligt humör av Linnea Lundström. Det verkar vara en inverkan hon har på folk. Men er tycker jag om allihopa, och det skulle betyda otroligt mycket för mig om du bemödade dig att ta tiden att lämna en kommentar med vad du tycker, tänker. Gå in på Memo och stötta mig om du gillar mig, och beställ en hälsning, en motivation, ett tips, ett livsråd, en låt. Instagram, realrask, ett enda ord. Ta hand om varandra.